Då så Kim, då är vi live på en liten nystart här med GSF goda exempel. Nu kör ju mer Jonas då och Isabelle, de kör en lärartipsserie. Och vi har hoppat in tillbaka än i GSF goda exempel. Ska väl vi försöka se till så att inte den stora tittarskaran känner att det här krockar i innehållet. Och därför så tittade vi ju igenom lärartips innan där för att se det. Och de pratar mycket om Transformation Center. De sänder 15 minuter en gång i månaden och försöker hålla sig de sista 5 minuterna till någonting riktigt handfast, konkret tips till lärare. Och den förra gången så handlade det om just det här hur man kan skapa material och lägga upp dem på en yta globalt så att hela världen kan använda ens lektionsmaterial. Och det kan man faktiskt göra på svenska också i det där Transformation-centret. Så länge man skriver rubriken på engelska. Så. Ska vi se här. Vi spelar nu in här Meet till Drive och kommer sedan pröva en ny funktion där vi publicerar det här live i efterhand. Där man kan live-chatta. Så det vi spelar in på morgonkvisten här nu, det kommer vi att publicera 16:30. Och då kommer minst en av oss, Kim eller jag, och bemanna livechatten. Om det kommer in någonting. Jag har i alla fall triggat Jonas och Isabella att de ska gå in och skicka in något. Vi får se hur det funkar. Och så blir det nytt. Vi provar att få ihop någon layout-funktion här. Från min sida ser det ut som att det hela tiden är jag uppe i ett litet hörn. Och så har jag Anders i helskärm. Jag vet inte alls hur det ser ut på andra sidan. Det ser likadant ut Kim och jag har också ställt in sida vid sida och då tror jag att tittarna ska se det som att oavsett vem av oss som pratar så ska man se oss två samtidigt, precis som man gjorde med Jonas och Isabelle. Jag tror Ja. att Jonas använde ett annat inspelningsverktyg då. Ja, så kan det vara. Du kan ju testa bara för en kort sekund. Om du klickar på mig där uppe i hörnan så syns jag en liten sekund i storbild. Sen kan du gå tillbaka igen. Alltså man får vinka lite en gång. Ja, jag trycker upp så. Händer det någonting hos dig nu? Nej, det gör ju inte det. Utan det är ju bara hur det syns hos dig. Men eftersom det är du som Nej. spelar in så kan ju Ja. upplevelsen bli olika för oss två. Nej, det händer ingenting för mig utan jag kan ju fästa dig då och det Ja, antar jag precis. är Precis. för Kortsvarigt. inspelningen då, så som Ja. en värd typ. Och det här är möjligt det här med Meet till Drive på grund av att organisatören här nu då kör med ett Google Suite Enterprise for Education-konto. Jag och Kim satt och funderade på en liten ingång till vad det är vi ska prata om. Och då gjorde vi en liten prestation ihop som vi har kunnat redigera ihop som kommer vara vår grund för de här träffarna. Och det kan väl tänkas att vi kommer att dela den här innan, kanske till folk, om man vill lägga in förslag och sånt också. Och sen så stänger vi den kanske innan sändning för att kunna ha den och visa så här som vi gör. Och nu undrar jag, Kim, hur ser det ut i sändning nu? Har du något kvitto på det? Ja, men herregud, nej, men sen, ja, nu kan jag ju se, just från min sida, nu ser jag det, då är det en större skärm med presentationen. Och så är du liten, vid sidan om. Och sen så står det Chrome OS, en liten notifiering där, syns i inspelningen. Snyggt, då är det precis det jag ser. Då stänger jag den. Såg du även när min sidebar där nere gick upp med avsluta och sånt Ja, då? den syns så fort den syns. Så det är verkligen en skärm. Helskärmdelning tänker jag mig att den är hos dig då. Ja, men spännande. Då hoppas att det är det här som spelas in då. För att, det har ju hänt ett tag sen jag och Kim satt i det här. Och vi har ju ett hyfsat adminfokus, men tittar ju både på admintips och på saker som kan vara svinbra för lärare och andra vanliga användare att lära sig använda. Så att våra tips har ju genom tiderna varit väldigt blandat, kan man säga. Ja. Så när vi satt och skrev de här punkterna så tänkte vi lite att vad kan ha hänt sen sist som kanske inte någon har tagit upp i Jonas sändningar? Eller så kan det vara att det här är någonting som har slagit igenom, men så kontrollerar vi lite och diskuterar lite funktion på det nu helt enkelt när det har gått ett tag. För att Kim här är ju våran share captain och han är ju extraordinärt duktig på att skicka länkar in på olika ställen för att vi ska kunna lära oss själva. Och tipsa när folk har frågor. Och jag försöker göra så gott jag kan också.
Men utifrån de här sakerna, Kim, som står på den här listan, vad skulle du vilja börja att adressera som kan vara bra för administratörer och vanliga användare? Ja, då ska vi se. du kan ju, jag tycker det är schysst att köra G-Suite for Operation, kan du ju bara, och du kör och berätta den. Det kan vara nice, just för att vi också använder det nu med Bitrecord. Och sen kan jag lägga några sekunder på att fundera på vilken vi ska ta de andra i ordning. Bra förslag. Då är det så här att Google Suite Enterprise for Education, det är ju ganska, alltså relativt okänt skulle jag säga i Skolsverige. Och förmodligen i många andra länder också. Det är ju för att man har blivit så van i att det är gratis med Google Suite for Education. Och Google gör väl inte jättereklam för det heller. För de vill ju att Google Suite for Education ska uppfattas som gratis. Men de förstår ju också att vissa vill ha en hel del goda säkerhetsfeatures som finns i Enterprise. Det här att spela in från Meet to Drive, det är bara en liten detalj som är jättenice för oss. Men det finns ju väldigt många mer möjligheter man kan jobba med bättre säkerhet i sin skoldomän. Särskilt då om man funderar på att plocka in lite mer integritetskänslig data i Google. Kan vara att det kan vara bra med Enterprise då. Det där är ju en diskussion i sig kring hur man ser på Cloud Act och hur man ser på leverantörers säkerhet och sin egen risk- och sårbarhetsanalys helt enkelt. Men rent erbjudandemässigt från Google så är det så att de har även det här erbjudandet under 2019 med att få en jätterabatt i hela 3 år. Vi som kommun i Dals-Ed, vi tecknade det här 2018. Så det har varit lite strul med driftsättningen, så att våran startperiod börjar 1 mars 2019 och löper ett år. Och sen efter det har vi 2 år till så vi kan få den där jätterabatten. Och rabatten innebär egentligen att om vi har 300 lärare så kostar det egentligen 4 euro per månad och lärare. Och så kostar det även för eleverna. Men erbjudandet som är nu är att det kostar bara 2 euro per lärare månad i hela 3 år. Och eleverna är gratis. Så för mig som kommun då så landar jag på kanske då mitt exakta antal jag har anmält till 385. Och då betalar jag 96 000 per år. Då får man väga det mot de sakerna som exempelvis jag planerar att jag ska plocka bort från den digitala miljön för lärare i Dals-Ed. Exempelvis kanske en lärplattform som kostar ganska mycket i sig och lite andra små saker. Sen har du också säkert kanske lite tankar om G Suite Enterprise Education, Kim. Hur du har testat det och vad du tänker. Du har ju mycket mer precis, om säkerhetsbiten. Ja, så jag har ju utnyttjat mestadels då admin-funktionerna. Och det är ju, som jag säger, det är väldigt många admin-funktioner, för det är ju vänt mot enterprise-domäner. Och det är helt enkelt så att vi har ju, som G Suite har fått tillgång till många av de funktioner som egentligen kostar väldigt mycket mer till stora enterprise-domäner. Och det är framförallt säkerhetsfunktioner. Det är väldigt mer översikt. Det är en del funktioner som förr bara var tillgängliga via externa API-verktyg som nu är inbyggda. Och bland annat är att kunna undersöka vad har hänt med ett e-post och ta kontroll över det. Och är det så att det kommer en väldigt massa spam in på säkerhetsbrott, så kan man gå in och så kan man ta de mejlen och slänga dem innan användaren ens har hunnit sätta dem. Man kan också driva andra typer av incidenter när det gäller dokumenthantering. Och de facto begreppet data loss prevention får man ju full access till när det gäller att kunna hålla koll på vad det är för data som lämnar domänen. Och lämnar domänen, då kan vi förklara det som att ja, men det är ju när någon mejlar någonting utåt, delar någonting utåt, helt enkelt när det lämnar domänens miljö. Ja. Och det är ju klart inte alla tänker på det när man sitter med en G Suite for Education miljö. Men när man tänker ur ett GDPR-perspektiv och informationssäkerhet, och folk börjar ju vakna mer och mer kring det, så är det extremt bra möjligheter man plötsligt får med Googles verktyg. Ja. Har du det hos några av de du jobbar med, Kim, idag? Jag har kunskapsskolan har påbörjat jobba lite grann med DLP-regler, det vill säga att man kan känna av personnummer. Har ni Enterprise för alla i domänen? Nej, det har vi inte. Utan det har vi ju då bara för
ett gäng administratörer, och i Kunskapsskolan har de valt att köra med deras pedagoggrupp, det vill säga de som utvecklar deras pedagogik generellt för hela organisationen. I Lomma kommun där jag jobbar så är det jag och min kollega som är superadmins. Vi har varsin. Så det är jättebra sammanfattat. Man kan alltså få ut en del av om man bara har några konton. Och man, ja, man kan få ut vissa saker om man tar in alla. Och data loss prevention, om man vill få det att påverka alla användare, så måste man ju ha det för alla. Men det finns ju andra fördelar när man, som sagt, det finns ingen anledning att inte köpa åtminstone ett par sådana licenser för 4 euro per lärare som man testar. Ja, superadmin är definitivt, alltså den avancerade administratören, högsta administratören i domänen ska definitivt ha en licens, för det erbjuder så många bra funktioner och översiktsdatakontroll. Så att det är definitivt. Vart vänder man sig då om nu en admin vill ha en sån här enterprise-licens i sin domän? Man är avancerad admin. Ja, till en av de Google Partners som finns i Sverige. Om vi inte nämner dem vid namn, så jag vill inte speciell reklam för någon, men det är helt enkelt så att man behöver hjälp att köpa de licenserna. Jag tror inte det är så många faktiskt i Sverige som kan, som får leverera Enterprise for Education-licenser. Alltså så länge vi inte nämner bara en, så kan man ju nämna... Ja, då kan vi nämna två då. De vi känner till. Lean Education och Online Partner vet jag med säkerhet kan tillhandahålla sådana licenser. Och Avalon kan det också. Säkert också. Atea däremot tror jag inte, utan jag tror att de använder sig. De kanske säger att de kan det, men de använder sig av en underleverantör som kan det då. Så kan det också vara. Det är olika, men man kan ju vända sig till dem man använder som stöd för Google och fråga. Ja. Och då om de inte kan då, om inte de kan lotsen till rätt, så kan man ju alltid vända sig till någon av dem som vi har nämnt. Precis, då finns det alltid fler. Så det är väl dagens, ett jättestort tips idag. Är ni avancerad admin, se till att ni skaffar er minst licens för er själva, The Enterprise for Education. Många av de betor då, alltså provprogram kan man säga, för nya tjänster. Jag har märkt det via UTB att man får vara med på mer grejer om man har Enterprise också. Så kan det vara. Det är svårt att jämföra eftersom jag då har en sån minnes. Ja, exakt. Jag förstår vad du menar. Men när man märker och man tipsar och så här, ser man att nej, men den här betan kunde inte jag gå in i exempelvis. Säger några. Nice. Men det är som sagt svårt att få en översikt över det. Google gör inte jättemycket reklam för det. Nej. Då så. Då kan vi byta ämne. Ska vi köra varumärkeskonton då? Ja. Det är ju väldigt aktuellt eftersom terminen har börjat. Flippar du bilder där så har jag en del information. Yes. Jag ursäkta fumligheten här lite, men jag avslutar min presentation. Kim kan ta makten. Då kör jag. Ska vi se hur tjockigt det här blir då. För nu tänker jag inte köra en hel presentation på hela sidan, utan jag visar den här. Det ser bra ut från mig. Du börjar presentera. I och för sig så ser jag fortfarande dig i bild här. Då kanske jag ska välja den där du presenterar och pinna den bara för säkerhets skull. Just det, det kan vara bra. Mm. Och nu har vi sida vid sida layouten, kan man säga. Så att du syns vid sidan om, så syns presentationen. Och så om jag ska klicka på presentationen själv, så ser jag hur det ser ut för dig. Och då ser jag att det är som ett öppet presentationsupplägg. Så jag kör ju inte det här som en presentation. För då hade det tagit över hela min skärm och då hade inte jag sett vad jag håller på med. Och då vill inte jag. Mm. Ja, varumärkeskonton. Under våren och även del under sommaren så har Google mejlat om att det här är något som kommer att försvinna från G Suite for Education. Och det har de facto försvunnit. De sa i våras att de kommer att stänga det den 10 juli. Och det gjorde de. Och sen erbjuder de admins under våren då att ni kan anmäla att om det här är för snabbt för er den 10 juni, så kan ni få en fördröjning till juni 2020. Väldigt många superadmins missade det e-postutskicket och anmälde därför inte sina domäner. Så när folk kom tillbaka efter semestern så hade de inte längre kontakt med sina YouTube-kanaler.
och fattade inte heller varför. De visste inte vad varumärkeskonton var och admin hade ingen möjlighet att rätta till det. Detta märkte Google relativt snabbt. Vi var många admins som var på dem och sa att det här var mycket dåligt genomfört. Så då ändrade Google upplägget och sa okej, vi förlänger möjligheten att anmäla för fördröjning fram till i november, 1 november 2019. Och det man gör då ändrar de också upplägget. Du måste anmäla antingen grupper eller användare som ska få lov att få kontroll över sina varumärkeskonton igen. När man väl får kontroll över sitt varumärkeskonto så kan man alltså gå in på YouTube och då göra antingen ett backup av alla sina videor, ladda ner dem så att man har kontroll över dem lokalt. Eller överföra ägandeskapet av varumärkeskonto till ett icke-education-konto. Det är bara de två alternativen som går. Därför att varumärkeskonton kommer att definitivt försvinna nästa sommar. Och man kan inte föra över dem till ett privat konto. Utan det måste vara ett annat G Suite-konto. Ja, det är inte tungt. Det svåra är överföring så kallat. Det handlar om att ta ägandeskap av varumärkeskontot. Och det kan man göra med ett annat konto. De har inte gjort en begränsning där så vitt jag vet. Alltså jag, när jag försökte föra över GG Swedens varumärkeskonto så funkar det ju inte längre. Man kommer inte åt den via där jag skapade då, min privata Gmail. Den var ju låst liksom. Utan jag var ju tvungen att gå in och föra över den till en vanlig G Suite-domän. Basic eller business. Och då plötsligt funkar det. Mm. Ja, det kan vara en annan erfarenhet. Så grejen är att allting, hela processen måste skötas ifrån G Suite-kontot. Man kan inte göra någonting ifrån någon annan del av kontot. Hela G Suite for Education-kontot måste kopplas bort ifrån varumärkeskontot. För om man fortfarande är ägare eller delägare av ett varumärkeskonto nästa sommar så kommer det att tas bort. Alldeles oavsett. Och då är det definitivt utan någon chans att rädda det. Och när det gäller den YouTube-kanalen som är kopplad då till varumärkeskontot, det är ju inte alltid så att man har en YouTube-kanal kopplad till det. Det fick man ju skapa, va? Ja. Men exempelvis då, på YouTube-språk så kallas det att man är primär ägare. Och när man först för över då, som jag måste göra på en annat varumärkeskonto här nu idag. Vi skrattar lite gott här Kim och jag att jag hade misslyckats med det här också i pedagog Dalsed. Men då måste jag föra över ägarskapet först till mitt dalsed.se-konto, en vanlig business-domän i Google Suite. Då måste jag vänta sen några dagar innan jag ändrar ägarskapet till det primära. Så det är lite sån lite begränsning där. Och det är ju smidigt och det är ju logiskt att det är så. Och jag har precis använt den här funktionen, ett formulär, att skicka in och säga hej. Kan ni snälla låsa upp mitt varumärkeskonto som är kopplat till det här Google Suite for Education-kontot? Jag fick väldigt snabbt ett svar tillbaka från en engelsktalande Google-support som sa att du får skriva om ärendet, du får skriva på engelska så ska vi hjälpa dig. För att när jag fyllde i formuläret så blev ju rubriken liksom på svenska till honom. Mm. Så jag tror inte de är så jätteförberedda på det här, så man får vara lite om sig kring sig. Ja, och alla som har gjort det har märkt att det är också en väldig fördröjning innan det faktiskt sker. Återaktiveringen av kontot kan ta lång tid. De säger att det är minst ett par veckor. Och det är folk som har väntat månader sedan i somras och ännu inte fått igång sina kanaler. Men hur gör man, Kim, rent tekniskt om man har massa bra material uppe på sin YouTube-kanal men man har inget Google Suite for Business eller Basic-konto att göra som ägare? Hur gör man då om man vill plocka hem sakerna, rädda sakerna? Ja, då kan man använda Google Takeout. Så eftersom när man väl får, man måste ju som sagt först få kontroll över kontot. Men då kan man gå till takeout.google.com och sen välja, bland alla de tjänster som finns där kan man välja bort allting utom YouTube och välja att ladda ner sina filer. Och då får man dem så att man kan ladda ner dem på sin egen dator. Den är ju väldigt smidig den funktionen och en sak som jag hittade ganska sent där man skulle bocka ur allting jag inte ville ha först. Men det finns ju en ruta högst upp, avmarkera allt. Sen letar man upp YouTube. Precis. Mm.
Ja, vi har ju sett några sådana trådar där folk varit lite panikslagna när man har varit duktig, gjort ett varumärkeskonto och delat YouTube-kanaler med flera som kan publicera och sen plötsligt bara så blir man utelåst. Ja, Får man lite panik. precis. Och som också kan noteras här nu såg ni att jag är inne och redigerar i en presentation som vi har. Den presentationen kommer vi göra tillgänglig sen. Så att här är ju en massa länkar till information och annat så att man kan ta sig och hamna på rätt plats. När du väl är inne i den här, kan du trycka på present och visa det här coola W och B? Jaha. När du blackar din skärm. Ja, det ska Om vi. man nu tänker sig att Kim egentligen ska Ja. göra det här som en Då får du hanterande se. prestation. Då kör vi så. Nu körde jag upp den i presentationsläge. Ser du den då i presentationsläge nu istället? Jajamensan. Och då har vi, det här är då blackout. Det kan vara bra när man presenterar, när man vill Och få whiteout. fokus hos sin lyssnarskara, att man bara får lyssna och inte kan läsa någonting längre. Ja, och de är ju, det är av och på-knappar så igen. Oavsett vilken av dem du trycker på så är det aktivera funktionen. Nu aktiverade jag med B, trycker jag på W så stänger den av funktionen och så får jag trycka igen på W för att komma tillbaka. Ja, det är snyggt, det får ni prova. Den är god. Ta den på nästa dragning när ni har någonting och när vi får attention hos dem ni sitter hos. Bara ta snabbt W eller B. Då märker ni bara att folk tittar upp och så lyssnar de bara på er. Liten smidig är ett bra exempel på hur Google tänker på användarupplevelse. När du är inne här, Kim, kan inte du också Så jag står visa där. det med Word och så? Word, Excel, PowerPoint. Nej, just det, det var olika kort. Jo, och vi tar det till nästa. Det är alltså sen ett litet tag tillbaka. Alltid har man ju kunnat öppna och titta på Office-filer. Men skulle man skriva någonting i dem så var man tvungen att konvertera dem till Google Docs. Sen så gjorde de det lite bättre att man kunde redigera lite grann i en Office-fil. Och nu sedan också då i våras så har de släppt nästintill fullvärdig kompatibilitet med en Office-fil. Och problemet nu om jag ska ta och visa det här är jag vet inte fast om jag har några. Men ge mig en sekund så ska jag kolla om jag kan trolla fram en sån. Nu vi har en Ja, men trollar du fram den så gör lite kort reklam för vecka 44 då. Precis. Då Ja. ska jag ska Så ta det. jag släcker min presentation här så att du kan Ja, ta. okej. Det finns en presentationssida för det också givetvis. Yes. Absolut. Information om det här årliga bootcampet som GG Sweden driver, det finns på ggsweden.se under Google Mobile Bootcamp Sweden. Det är fjärde året vi driver det nu och det är vecka 44, prime time för kompetensutveckling. Måndagen är vi i Göteborg, onsdagen är vi i Stockholm. Det är en hel dag. Man kan välja ett adminspår och få träffa Kim under hel dag. Man kan också välja ett level 1, Google-certifierad pedagognivå 1-spår och ett nivå 2-spår. Då är förmiddagen prepp, eftermiddagen är ett skarpt prov. Och vi har förberett konton och så före innan så att det är bra. Det här är ett jättebra tillfälle, även om ni tror att ja, men jag kanske inte kan det här fullt ut, så lär man sig extremt mycket på att pröva. Det är ju så. Lärare idag är inte riktigt vana att göra långa salstentor på 3 timmar, men de vi har haft under de här åren som har gjort det, man märker hur de fattar. Okej, det är de här sakerna jag behöver kunna runt Google Switch for Education. Och det är en rolig dag. Jätterolig. Och det är gratis för er. Det finns fika, det finns sponsorer för fika, det finns sponsorer för mig och Kim. Vi gör det här ideellt för att det är så himla roligt. Är du färdig, Kim? Nej du, den har förvirrat mig med vad den har kopplat upp de olika. Berätta lite om det då. Ja, där är den. Nu ska vi se. Jag har ju ett pyttelitet hangout-fönster. Och det visar sig att då är det ju där jag har min. Nu ska vi se. Vi kan börja med grunderna lite och säga bara att i ens Drive så kan man ju ladda upp vilka filformat som helst.
Om man har en Microsoft-fil inne så ser man det vid att man ser ett W eller man ser ett X eller ett P. Om den har blivit konverterad till Google-dokument så är det istället en kvadrat som är blå, grön eller gul. Och det är ju grunden, va? Och om man nu har inne ett Microsoft Office-dokument av anledningar, exempelvis som att man har formateringar i som man inte vill förlora eller helt enkelt det har blivit så, så har Google byggt in en feature nu som gör det otroligt enkelt. Så att om man har inne det ett Word-dokument och man ser att det är ett W, man trycker på det, då öppnas det ett visningsläge. Om man då väljer öppna med Google-dokument så öppnas det i det formatet man är van att se i, med menyerna från Google-dokument. Men när man är färdig så har inte dokumentet ändrat format. Och nu ska Kim visa det. Så här då. Så detta är Drive. Jag har laddat upp helt vanligt DocX. Och det är också värt att notera. Riktigt, riktigt gamla Word-dokument. Alltså vi snackar Office 97 som inte har ett X här på slutet. De hanteras väldigt illa av Google Dokument. Så det, man ska inte ha så gamla filer. Uppdatera dem. Men jag dubbelklickar in mig på en sån här. Och då har vi den i förhandsgranskningsläge helt enkelt. Och då är det ju så gott de kan tänka sig. Så kan man välja att öppna Google Dokument. Och förr när man gjorde detta, då konverterades hela dokumentet omedelbart till ett Google-dokument. Men nu då kan man se att här uppe har vi fått en ny blå indikering som talar om att det här är ett originaldokument. Det är alltså inte konverterat. Och det går alldeles utmärkt att skriva här i. Och det sparas i Drive och jag vill minnas att också hela versionshistoriken finns med här. Så den håller koll så bäst den kan. Men det är snyggt. Men kan du stänga ner det nu så ser vi om det är ett Word-dokument fortfarande då? Ja, då ska vi se. Om du hittar det sen igen. Ja, om det ligger här så ska vi se. Då ser vi här att det är fortfarande samma fil. Förut skapades ju en kopia då när vi gjorde sådär så blir man jätteförvirrad. Ja, det är fortfarande samma. Och öppnar jag igen då så ser vi att det ligger de här. Samtidigt är ju fortfarande kvar här inne. Det fina med den här grejen är ju att det hjälper ju de som har gjort fel. Som kanske inte har slagit på konvertering. Men som ville göra det egentligen. Och ja, det hjälper de som är avancerade och drar in ett mer medveten avsikt. Precis. Och likadant de som då tvunget måste kommunicera väldigt mycket med de som inte använder G Suite-verktygen. Exakt. Det är en stor win-win det här och jag minns att vi satt och väntade på att det här skulle slå igenom. Det är så härligt. Och som jag noterade i presentationen så är det så att om ifall man drar in ett dokument som då har en del Word eller Excel-specifika funktioner, då kommer Google att berätta det. Här ovanför senaste ändring kommer det komma då en liten ruta som berättar att här finns funktioner i denna fil som vi inte kan hantera. Och det som är bra med det är att vi kommer inte att röra dem. Så att vi kommer inte, om du ändrar lite text så kommer det att sparas. Men de här funktionerna som vi inte kan hantera, vi låter bli dem. Så när filen är sparad så kommer den fortfarande innehålla de Word-specifika funktionerna. Och Google har inte rört dem. För att de kan inte hantera. Så vidare man inte har någon, jag kan tänka mig om det finns någon automatisk funktion i Word. Och så är man inne och sabbar det just där den finns. Ja, då kan jag tänka mig att det blir fel. Vad gör man då som användare när man märker det, Kim? Då kan man backa. Men om man vill rapportera det till Google inifrån dokumentet, vad gör man då? Det finns alltid i hjälpmenyn en möjlighet att anmäla ett problem här. Yes. Och man alltid ge feedback. Det finns i alla funktioner. Exakt. Och skulle det inte finnas läxt man kan se så brukar det också finnas ett litet frågetecken. Längst ner till vänster, till exempel i Classroom och sådär, så finns det på en annan plats ett lätt sätt att komma åt feedback-funktionen. Det är alltså lika viktigt som att avancerad admin ska ta en enterprise-licens är det att lära sig från varje verktyg att verkligen skicka feedback när det är sådana här buggar man upptäcker. Va? Och det kan vara väldigt enkelt. Man kan bara skriva det. Jag kunde inte bla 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 bla. Och så skickar man iväg det. Och så kan man välja att ha bild med där det inte funkar eller det som man ville. Eller kan man strunta i det.
Och bara skicka iväg. Och Google läser allt det där, men de säger ju också att det är inte säkert att de kommer att säga att det var himla bra. Utan så småningom, och är man 1000 stycken som rapporterar samma sak, så kommer det bli en ändring. Super! Kim, tiden springer iväg. Ska vi se. Jag tänkte kanske du kunde belysa lite där med, om du vill, övergångsprocessen från den vanliga chatten som man är van vid till Hangouts nya chatt när man är inne i en G Suite for Education-värld. Då ska vi se. Har vi den? Jag lyckas scrolla bort den så jag inte hittar den själv. Där var den. Och då ser ni den. Du ser den hos mig i presentationen. Nu ska vi se. Jag ser fortfarande din lägerskola. Ja, då är det fel. Jag vill kanske till... Det är jag som delar fel grejer. Aha. Där. Där, ja. Perfekt. Och då är det så att Hangouts, det är ljud och text och videokonferenssystemet som har funnits ett gäng år kommer att plockas bort från G Suite. Det har dock fördröjt. Det var tänkt att det skulle ske redan nu i oktober. Men det kommer först att ske nästa sommar. Under tiden så håller de på att förbättra det som heter Hangouts Chat. Som då är en utvecklad version av Hangouts. Där man kan sortera konversationer. Vanliga Hangouts har ju allting i kronologisk ordning. Alltså, hur tänkte de kring namnen där? För jag tänker att många är förvirrade. Det du pratade om först, man är van vid de här två gröna eller vita citeringstecknen mot grön bakgrund. Det är ju hangouts.google.com om man är på desktop. Det nya du pratar om är chat.google.com. Men när man pratar om det i vardagligt språk så låter det nästan likadant. Jag tror att många är lite förvirrade här. Ja. Och det är lite dåligt att de har, inte har visat tydligare vad de gör. Men de har ju alltid haft lite strul när det gäller deras instant message-system. De har alltid haft 5-6 stycken igång samtidigt. Och det är väl fortfarande 4 stycken som finns just nu. Men Hangouts chat i alla fall är ju det som kommer att ersätta Hangouts. Så Hangouts så småningom. Jag vill tänka försvinna helt. Men det finns ingen yttre deadline för det, vad jag vet än så länge. Jag har ju kört Hangouts nya chatt då, det vill säga chat.google.com, ett bra tag nu. Och det är ett annat upplägg där man skapar rum och du kan ha olika trådar inne i rummen. Jag tycker den är väldigt behaglig, även appledes. Och nu då under den här övergångsperioden till vecka 20, så kommer de ju att lägga till att man kan köra mellan domäner. Det vill säga en business-domän och en education-domän. Eller två education-domäner man samarbetar med lärarna. Det funkar inte idag, men kommer att funka. Ja, så, och det vi än så länge gissar i vad de har skrivit är ju att det kommer inte vara lika lätt att ansluta externa användare som det är i vanliga Hangouts idag. Bara pang in med dem och kanske begära själv. Utan det låter som att man måste bjuda in dem. Vilket ju är ett litet nedköp jämfört med vanliga Hangouts. Men det gör att man måste ju komma överens med den andra personen. Så det är inte jättesvårt. Nej. Vi vill konversera, då får vi mejla en gång emellan. Och sen så bjuder den ena in den andra. Och så kan man köra vidare sen. Och vad jag förstår, den vanliga hangouts.google.com kommer ju fortsätta fungera för privata användare. Och att Google vill att de privata konsumenterna ska använda Hangouts Chat och Duo då för videosamtal. Ja. Sen är det som du sa innan, Kim, att det här låter lite luddigt och omständigt. Men de har ju en historik med att vara struliga runt det här och vad som är vad. Så är det. Ska vi ta och bara konstatera och ställa fråga till dig. Har du märkt några problem med de nya inställningarna i Google-grupper från maj 19? Nej. Har du ställt till dig någonting för dig? Nej, vi har inte...
Det var väldigt vad det ska vara svårt att kunna hitta. Där var den. Vi har inte använt modereringsfunktionerna på det viset. Eller vi har inte använt moderering överhuvudtaget. Det vill säga att man kan skicka meddelanden som faktiskt inte syns förrän efter någon har godkänt det. Och vi har använt managementfunktionerna ganska lite. I princip bara för att låta någon ha kontroll över sin egen grupp. Och därmed kunna lägga till och ta bort användare. Så de funktionerna, det är ju smart av Google att säga att här har vi 18 funktioner som gör samma sak. Som borde vara knutet till en användarroll. Och så har de tagit bort dem. Och sagt att tillåter ni någon att moderera så kommer det gälla på alla typer av sätt. Det är min upplevelse också. Jag var lite orolig ett tag där. Men som är många gånger när de genomför förändringar så tänker de utifrån ett användarperspektiv. Det har inte stört våra domäner på något sätt heller. Nej. Ska vi runda av lite med att du kör det här med vad det innebär egentligen att Google Drive-tillägg. Nu menar vi inte Google Chrome-tillägg utan Google Drive-tillägg. Verktyg som funkar och ger mervärde till Drive-produkter. Att det flyttar till Marketplace. Ja, och då är det så att det finns en deadline nu den 9 september. Då är det ju tänkt att de som tillverkar tillägg som man kan använda inuti Google Dokument. Som till exempel den här Stava Rex. Du har... varför kom jag inte på några fler bara för det? Men Stava Rex och Spellwriter. Text Analyzer från Wizkid. Tack. App Writer. Precis. Inuti ett dokument. Mattetecken och något också. Sådär. De kommer allihopa att tvingas flytta dem till G Suite Marketplace. Där de alltid borde ha varit. Även de här Doctopus och Autocrat och de här som du brukar... Exakt. Alla de gamla, de borde varit där för att de jobbade ju direkt mot olika typer av dokument eller filer. Chrome-tillägg är ju sånt som hanterar hela webbläsaren på något sätt. Eller kopplar mot en extern tjänst. Och men nu, det här borde göra för min lite tröga hjärna, det här borde göra det enklare för mig. Att jag hittar inte massa saker som är Drive-tillägg i Chrome Web Store längre sen. Korrekt. Ja, vad heter jag dem då? Då måste man googla det som en go to marketplace. Ja, och grejen är att det är fortfarande så att om du är inne, nu har jag min presentation framme, så det är ju under den här tilläggs-addons, så är det ju hämta tillägg, står det här på svenska då. Mm. Problemet är att den här vyn ser exakt likadan ut fortfarande. Och det framgår inte vilken av de här som finns i Chrome Web Store och vilka som är i marketplace. Men om man försöker hämta en som ligger på Marketplace så innebär det väl att den kommer inte funka så bra om admin skulle ha stängt av den funktionen. Precis. Om admin då inte har godkänt appinstallationer från Marketplace, då kommer man inte kunna göra det. Men eftersom typ 90% av alla som man hittar här ligger i Chrome Web Store. Mm. Men det här är fantastiskt bra. Det är fantastiskt bra för att ofta de här drive-tilläggen, de har ju tillstånd då. Måste ha tillstånd för att funka. För att se väldigt mycket saker. Och då blir vi tvingade att tänka på helt enkelt. Jag måste ha lagt dem i Marketplace. Jag måste tänka till på om de ska vara på för alla i OV-nivå. Eller man kanske har tillåtit dem för en Google-grupp också. Ja. Funkar det? Nej. Inte ens så länge. Jag måste ha tänkt till utifrån OV-nivå. Så det finns en, som jag brukar kalla det, en mjuk broms i det här som är bra. I och med att de än så länge så de hanteras inte så bra som man skulle vilja att de gör. Det du kan göra och styra över mer är ju de tillägg som du vill tvinga ut. De kan man styra på OU-nivå. Men själva vit listan är än så länge så pass trubbig att man inte kan göra så hemskt mycket med den. Och dessutom fungerar den som sagt inte alls på merparten av tjänsterna eftersom de inte ligger i Marketplace. Det här måste vara, vi får köra en riktigt bra demo på det här på nästa månads sändning, Kim, och visa lite hur det kan funka och se ut för en användare som försöker att ladda ner någonting som en admin kanske har sagt bara ska funka för en viss del av OU exempelvis. Vi hade tänkt köra en halvtimme, men
Det blir alltid mer. Vi hann med listan. Vi hann med listan. Faktiskt. Ja, all right. Det är ju suveränt. Så att, har du några slutord, Kim, till den stora tittarskaran? Ja, detta är ju lite admin-tänk igen, så det är ju fokus på det som vi sa, att några av de här grejerna händer nu. Nu är det ju ett tag kvar till november, men om jag föreställer mig att det är många admin som har frågor kring det här med varumärkeskonton. In, anmäl folk, för det tar ändå tid att få till det. Tänker varumärkeskontorna. Jag tänker också, gå in och anmäl er, ni admins, avancerade admin, till det här bootcampet där Kim är med. Både måndag i Göteborg och onsdag i Stockholm. Det blir en riktigt bra upplevelse. Jag tror det också. Då ska vi se hur vi gör här. Jag slutar spela in. Tack för att ni har lyssnat.